19, 5 och 50. P3. Där det är tid för godmiddag, programvärd Kent Finell. Jag hälsar er varmt välkomna till denna upplaga av middag. Ni ska få träffa två personer i programmet idag. Två trevliga gäster. Den första sitter här redan klar, beredd att prata med mig. Och det är nämligen Ralf Lundsten.